Hej och välkomna till en helt ny video. Och idag hade jag tänkt att köra lite roboxing. Och jag hade tänkt att börja med en liten match här. Hoppas att jag vinner. Hoppas också att ni hör mig. Men när jag ser lite in i bakgrundsmusik. Och ja. Ja, det hade jag också tänkt. Eller inte jag och Fredrik. Jag hade tänkt att köra Roboxing. Jag är sämst på server. Jag är ju liksom sämst på server. Aj. Jag är sämst på server för jag är elrank bara 1156. Och det är inte bra. Nej, det är inte bra. Jag får köra typ mot den bästa på surven. Nej, det är bara 1200. Yes, jag funkar första gången. Jag blir så bra. Jag blir så himla bra. Han har vunnit nu. Och det var inte bra. Inte bra. Här musiken som kommer komma alldeles strax. Visst var det bra? Eller jag förlorar. Jag måste bli bättre. Jag ska hoppa lite på Montevideo. Jag ska gå på Montevideo. I going on the hill below. I can't go. Jag är så vanligt sam. Jag är så sam. Jag är så himla dålig. Hoppas att jag får något bra. Hoppas att jag får något himla bra. För då blir jag bra. Jag ska ha den här. Jag vill ha den här. Jag är bäst in the world. I am the best in the world. I am the best in the world. I am the best in the world. Prenumerera och kommentera och likea. Ja. För då kommer jag bli glad av att få prämmer med Nante. Nu ska jag köra lite sån här. I can't go on. Yeah, I'm the best in the world. Så blir jag glad. Fan jag inte gör det så är jag fortfarande väldigt ledsen. Jag vill att ni ska prenumerera på oss. Hoppas ni prenumererar på oss. Vill ni ha den nya ramsa kommit på? Den går så här. Vi kan bygga, vi kan krossa. Vi kan göra så det kostar. Vi kan så det kostar extra mycket kronor. För då blir man nice.
Nu är jag lite starkare, starkare, så starkare, starkare, starkare. Runda tre is up and up and start. Jag hade tänkt att göra lite mera sånt där runda. Där man visar bara att slå, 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 slå. Sen är där. Sen är där. Sen blir jag där. Sen blir jag där. Sen blir där. Sen blir där. Sen blir där. Hoppas jag. Sen blir där igen. Här hoppas jag. Så yes. Här hoppas jag. Ja, där var jag slut. Ja, idag. Jag hade tänkt bli lite snabbare här. Jag får inte prata så mycket i videon när jag för jag för att få lite jag har snitt. Prat jag säkert. Ja, det är tråkigt prat. Hoppas det går bra. Ja, men där dog jag. Men det gör inget. Jag kommer ändå köra nästa bana. Det är normalt. Jag ska köra lite saker, lite, lite saker, lite, lite mera, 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 och där kommer han sopa. Så kan jag göra så liksom. Vänta, vänta, vänta. Och springa. Jag la upp en annan video. Sen hade jag inget ljud. Så jag ska nog ta bort den. Och det här kommer bli nummer två. Hade jag tänkt. Ja, men ja. Ja. Men faktiskt, det här var allt för den här videon. Så vi hörs i nästa video. Ja. Glöm inte kommentera, prenumerera och likea. Så hörs vi i nästa video. Bye!